kommer inte bli ut. Men de får ju inte. De som där nere kommer ut. De kommer liksom inte ner. De kommer inte ner på ner på det. Då vill vi be om er uppmärksamhet. Vi är jätteglada att ni är här och firar med oss idag. Men vi vill också upplysa om att ta det lite lugnt. Var lite försiktiga så ingen kommer till skada. Det vore jättefint om ni kunde backa lite så vi kan få en officiell prisutdelning. Just storma planen och så. Det kommer bli kö sen när vi går härifrån. Tusen tack för att ni backar. Vi ber er igen att försiktigt backa. Tänk på att det finns mycket barn här idag som ingen kommer bli skada. Vi vill bara förbereda för prisharmonin där Hammarby ska få lyfta segerbucklan. Så vi ber er vänligast backa lugnt och fint så ingen kommer bli skada. Tusen tack. Snart ska vi kunna förbereda för prisharmoni där Hammarby.
vi ska lyfta på plan. Vi kan gå och titta om man kommer ner. Fortsätt kolla backen, det är 8 försiktigt, tack.